Och nu blir det mjölkbio. Ja, det är nu det intressanta börjar. För att det är nu jag får i mig allt det som mjölken innehåller. Och man brukar säga att kroppen behöver cirka 10 viktiga näringsämnen. Och om jag får i mig de 10 näringsämnena så får jag i mig allt det andra som kroppen behöver också. Och mjölk innehåller 8 av de 10 näringsämnena. Det är en hel del det. Är det någon här som är bodybuilder? Jaha. Då vet du säkert vilket det första näringsämnet är vi ska snacka om. Och här kommer en liten ledtråd. Mjölkens protein ligger upp och under och håller din kropp och dina... Var det någon som viskar protein? Ja visst, precis. Mjölk ger protein och protein är byggnadsmaterialet i kroppen. Och den som växer behöver ju mycket protein. Men också den som är vuxen behöver protein för att det är så att kroppens minsta beståndsdelar de förslits och måste bytas ut. Och då behöver man lite nytt byggmaterial. Och nästa ämne som vi ska tala om som mjölken också är rik på, det är också ett byggmaterial. Och vad är det då som gör benstommen hård och stark? Mycket kalcium i mjölk. Bra för benstommen. Andas in. Håll andan. Andas ut. Ja, det är alltså kalcium som gör att tänderna och benstommen blir starka. Och benstommen den behöver vi för att sätta musklerna på så att vi kan röra oss. Och lite kalcium behövs också i blodet för att styra musklerna och musklernas och nervernas arbete. Kalcium förbrukas så att man måste fylla på då och då. Ja, både kalcium och protein är ju byggmaterial. Och kan du tänka dig att på 7 år så har kroppens byggdelar bytts ut helt och hållet. Och nu finns det både lätta och krångliga sätt att skaffa sig byggmaterial på. Ja, det finns många vitaminer i mjölken och de är ju onödigt att köpa dyrt på apoteket när de som sagt ändå finns i mjölken. Och en hel grupp viktiga vitaminer som finns i mjölk, det är B-vitaminer. Och de har namn som låter som små ringklockor. Heter tiamin och niacin och riboflavin. Och B-vitaminer, de är väldigt bra för kroppen för att i omsättning av energi. Man känner sig hängig och håret ser lite matt ut och man har lite dåliga naglar och sådär. Då har man förmodligen B-vitaminbrist. Och ett annat viktigt vitamin är A-vitamin som också finns i mjölk. Och det är bra för huden och slemhinnorna. Och för mörkerseende till exempel. Om man ska vara ute sent någon kväll så kan man gott ta sig några glas mjölk innan. Vet ni vilket vitamin som inte finns i mjölk? Ja, det är ett vitamin som man påstår ska vara bra mot förkylning, fast det vet man egentligen inget riktigt om. Det finns i frukt och grönsaker. Då vet ni. Just det. Vitamin C. För att man ska få i sig det så måste man nog mjölka en apelsin istället.
eller dricka apelsinjuice. Men allt som är gult är inte apelsinjuice. Många av de här läskedryckerna innehåller ju mest vatten och socker och så lite annat skräp, konserveringsmedel och färgämnen. Man har väl sett de där E12, E119, vad det står på flaskorna. Och det är inte det mest nyttiga man kan dricka, eller hur? Men socker är också ett slags kolhydrat som kroppen behöver och det finns i mjölk. Och kolhydrater, behöver kroppen för att röra sig. Det är en slags energi alltså som kroppen får genom kolhydraterna. Om man inte anstränger sig så mycket så gör man ju inte av med så mycket energi. Och får man då i sig för mycket energi i form av kolhydrater så lägger kroppen upp ett reservlager av fett. Till exempel kring magen, man får en liten bilring av reservenergi kan man säga. Men fett är ju ett viktigt näringsämne, det ingår också i mjölken. Men det är ju så med fett och kolhydrater att får man i sig för mycket så måste man också bli av med det på något sätt genom att motionera och röra på sig. Mjölk ger visserligen både fett och kolhydrater, men det är rätt så lagom i förhållande till vitaminer och kalcium och protein och annat som vi har pratat om som finns i mjölk. Vilket tror ni man blir starkast av? Mjölk eller läsk? Ja, får se nu. Det var kalcium, det var protein, det var vitaminerna B, B och B, vitamin A, vitamin C och kolhydrat och fett. Det är 9 stycken grejer, det fattas det en grej. Vad kan det vara? Jo, nämligen järn. Men järn finns inte så mycket i mjölk. Men kroppen behöver järn. Kroppen behöver ungefär så mycket som en 3-tumsspik järn. Järnet behövs för att blodet ska kunna transportera syre. Och har man för lite järn så blir man trött. Mm. Ja, mjölk innehåller alltså inget järn. Men det får vi oss som vi äter till exempel blodpudding och lever och nötkött och vissa grönsaker. Ja, nu har vi snackat om 10 av de viktigaste näringsämnena som kroppen behöver. Och 8 av dem finns alltså i mjölk. Men nu är det ju inte meningen att man ska dricka mjölk hela tiden. Det är ju vansinnigt. Man ska alltså äta allsidigt istället. Äta rätt. Gör du det så kommer du må fantastiskt bra. Ja, och du kommer att få oanade krafter. Om man vill ha lite omväxling mot vanlig mjölk så kan man ju dricka till exempel yoghurt eller fil eller långfil. De är precis lika nyttiga som vanlig mjölk. Och om man vill ha lägre fetthalt så
kan man ju dricka lättmjölk. Så att man blir lite lättare. Inte undra på att korna är heliga i Indien. Det borde de ju vara här också. Men det är ju inget övernaturligt med mjölk. Mjölk är det naturligaste som finns. Det är ju ingen slump att livet börjar med mjölk. Du kan ta det som ett förslag från naturen. Ett förslag på hur man lever gott. Sköt om det.